Nej. Ah, jag började prata så kom på. Oj, jag glömde att spela in. Tjena, Swedacka. Välkomna tillbaka till Back to the Future. Där vi idag ska ta reda på var i hälsofyr är Doc Brown. Jag vill se vad den gör. Aha! After securing the notebook, bla bla bla, Doc is stuck somewhere in time, bla bla bla. Här ser vi vart vi är nu. Vi är på 1986-talet. Kan man säga så, jag vet inte. Jaha, fan. Där. Och jag tror jag stängt av de här jävla ledtrådarna som poppar upp där, för de var bara i vägen och jobbiga. Vi ska försöka få den här att fungera igen. I can use those to enter a date into the time circuits. Once I know when to look for Doc. Kan vi... Looks like the time circuits still work. Now I only need to know when to look for Doc. Och hur i hälsofjärten gör vi det? Jag hittar ingenting mer att... Aha, I can use those to enter a date into the time circuits. Once I know when to look for Doc. Men den då? I can use those to enter a date. Ja, ja. Ja. Men så det kvittar alltså. I can use those once I. Ja, det kvittar vilken jag klickar på. Här finns ingenting annat här att göra. Den här där, nej. Här, nej, där. Nej, där. Fan vad stora de här är. Jag tycker det är jättejobbigt. Det är jättemycket av displayen. Inventorium. Kan vi få reda på någonting av den här kanske? Nu ska vi se här. This notebook has all of Doc's plans for the flux capacitor and the DeLorean. I'd better make sure it never falls into the wrong hands. And by wrong hands, I mostly mean bit. Okej, nästa. Kan vi få reda på this någonting? This time traveling shoe is my... Nej, det där såg vi i förra avsnittet. Tape recorder. Tråkigt. Jaha, då kan vi inte göra någonting med den. Kan vi hitta någon ledtråd här ute? Någonting mer vi kan titta på här? Nej. Hunden! Det kom upp någonting igen som jag inte vet vad det var. Som jag inte hann läsa. Så man tittar ju här i spelet. Man sitter ju fan inte och kollar på de här pop-up-rutorna hela tiden. What kind of trouble is Doc in, Einie? Okej. Jag har en idé. Inventory. Så. Use item. So, what do you know about this shoe, Einie? Sniffa. Great Scott! I think he's onto something. Jag blev snuvig när jag gjorde så. Ja, jag tänkte väl att han kunde spåra doften eller något sådant. Spännande. Ja. Det där är farligt. Man ska inte åka skateboard efter bilar. Okay, now we're getting somewhere. Var? How's this supposed to lead me to Doc, Einie? Jag vet, läs på den där jäkla namnlappen där. Vad är här? Ingenting, nej. Vad fan stod det? Någonting annat? Gate står det bara. Men läs på den, se vem som bor där. Är det ingen annan liquor store? Nej, skit i det. Vi kollar här. Är det inte han, gamla rektorn? Men han bodde i ett vanligt hus. Step away from the door! Now, let me get a look at you. Är det rektorns mamma? Einstein, come on! Just as I suspected. Hooligans! Get along now! Scat! Oj, hon skrämmer mig. E. Strickland? You aren't related to Vice Principal Strickland, are you, ma'am? Not that it's any of your business, but I'm his sister, Edna. Fru till och med. Oh, and you're one of those McFly slackers, aren't ya? Yes, what's old man Strick? I mean, what else has your brother been saying about me? Nothing I couldn't have deduced for myself, slacker. Jag är ingen huligan. I'm not a hooligan, ma'am. I'm a teenager. I wasn't born yesterday, young man. Aren't you the miscreant who skateboards through the town square every morning between 8 and 8:30 in a decidedly unpunctual manner? Yeah. All
are hooligans. Mm-hmm. Okay. It's a fact. Look it up. State your business, child. How many audio you? You're making me miss Merv. Well, them? See, that's the thing. I'm not sure why I'm here. Mm-hmm. Einstein here brought me, and... Well? Can you let me in? I've got something to show you. What is it? Let me see. Det enda vi har, det är ju skon här ju. Typ. Det liknar en tantsko. A shoe? Wow, now what would I want with a... Huh? Stay there! Är det så att Doc Brown träffade henne för typ förr i tiden i tidsmaskinen? För länge sedan. Ser det ut som. Gick hon dit bara för... Leave that creature outside. Sorry, Einstein. Sorry, Wolfson. Sorry. Det tog lite tid att ladda scenen. Oj. Well, took you long enough. There's a lot of stairs. To return the shoe, I mean. I lost it ages ago. Hur länge sedan? You can put it down next to the other one. Much better. So neat and orderly. Now I suppose you'll be wanting some sort of reward now. I've got is tea and candy. But I'm sorry I called you a hooligan. I try not to jump to conclusions, but after all, 9 out of 10 people in this city are hooligans. It's a fact. Look it up. Åh, snygg tröja. Jag vill inte ha en sån. Have a seat, sonny. Okej. Okay. Jag tror jag sa det förra avsnittet också. Det är precis som att sitta och kolla på fortsättningen på filmen. You kids! Put out those cigarettes! Det är hennes... hennes fritidssysselsättning typ. Hon har en katt eller någonting, ja. Ser det ut som. Tidningar, varför? Don't touch those! Sorry. My newspapers are in pristine condition and meticulously organized. Not about to let some street punk get jam all over them. Åh, vad gnäll hon är. Varför har han en 70-talsskjorta på sig typ? Skiter vi i dem? Kan vi kolla på skorna nu? Einstein brought me that shoe from the past. But when in the past? Och hur kunde du sniffa den här tantens... What are these? My editorial trophies! Mm-hmm. Cat Lovers Quarterly. It's legitimate journalism! Kan vi läsa någonting hon har skrivit här? Nej. Här var ju bilder. Is that... Vice Principal Strickland? Mother never could keep little Gerald out of her clothes. Den älskar jag. Marshall Strickland. My grandfather, gunned down by Mad Dog Tannen over 100 years ago. That's not how I remember it. I remember it, then though. Jeez, they all look like they've got sticks up there. What's that? Nothing. Och vad är det? Nej. Jaha, ingenting mer här då. Oj, här kan vi göra något bys med den, ser jag. Kolla på det här först. Oh, I wouldn't do that if I were you. Miss Pretty Whiskers is very particular about who handles her food. Den lät inte allt för trevlig. Katter har en tendens att kunna göra folk illa. Eller den har en tendens att göra folk... Fan vad det lät fel. Katter kan göra folk illa väldigt lätt med sina vassa klor. The candy looks older than I am. Jag hade en kompis i Linköping som blev väldigt kraftfullt riven av sin katt. Sluta ringa mig på Skype nu. Du får vänta tills jag har gjort klart detta avsnittet. Man, she keeps it hot in here. Vad händer om vi... That's the kettle. I'll be right back with some tea. And don't touch anything.
Jag har ingen aning om vad vi ska passa på att göra här inne nu, för att jag har inte kollat runt så mycket ordentligt. Men är det någonting... Vänta, det var ju någonting här bak. Där. Kikarna. Hey, mind if I use your binoculars for a sec? Go ahead, dear. Tack. Men... Då satt hon sig igen. Man, these are powerful. I could see Biff going into the video store. Yeah, you wouldn't believe the filth that boy watches. Yeah, he's nothing but an out-of-control hedonist. Just like his father. If there's a clue to find a doc out there, I'm not seeing it. I don't even know where to start looking. Inte jag heller. För att jag tycker vi bara går runt här fram och tillbaka och... alltså, vi hade ju kunnat... prata med henne, tror jag. Miss Strickland? Jack! Diane! I know what you're doing behind that tree! Fan, tänker hon som granne. Ja, nej, jag vill veta detta faktiskt. Newspapers? This is my personal archive. Mm-hmm. I've got every issue of the Hill Valley Telegraph ever published. Mm-hmm. Get out. Every single issue? Mm. From 1871 to the present. If it happened in Hill Valley, you'll find it in my stacks. Perfekt, då kan vi hitta ledtrådar. Why do you need all these newspapers? Isn't that the library's job? Libraries? Have you seen the smut they keep in their magazine racks? Oj, oj, oj. Ja, men... Do you remember when you lost your shoe? Shoe? That shoe over there. Ja. Då glöms det. Oh, that shoe! Hi, what a nosy Nelly! No one likes a busybody, you know. Men vad fan. Oh, fine, let me think about it. Yes, I remember. I lost it in a scuffle with a dog. Oh, when was it? Det måste vara Einstein. Yes. The day that speakeasy burned down. Speakeasy? Vad fan Hill är det? Valley? Don't act so surprised, young man. Your generation doesn't hold a copyright on moral depravity, you know. Sin has been on the prowl in Hill Valley since the day it was founded. Ja, du har väl varit här... lika länge. Wow, a speakeasy. That must have been wild. Is it true they used to drink gin out of slippers like my grandma said? Don't romanticize the past, young man. Prohibition was a time when gangsters ruled the town while honest citizens quaked in their beds. Okay. And so where was it? That speakeasy that burned down, I mean. That was ages ago. If you're looking for bootleg hooch. No, I'm just curious, that's all. I'm a student of history. Student of history? My Aunt Fanny! Yeah, your generation of hooligans and slackers could give two ripe figs about history. Miss Strickland? Oh, video store! What? Huh? The speakeasy used to be hidden in plain sight down there in the town square. Right where that disgusting videotape rental store squats today. Okay. So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. The following year, as I recall. Okay, Var det den jag frågade? So the video store building must have gone up after... Ja. Ja. Ja, det är det här jag har räknat ut redan. Somewhere in these stacks, there must be an article about the speakeasy burning down. Naturally! I probably wrote it myself. I was quite a reporter back in the day. Any idea what date that article came out? Well, obviously the day after the speakeasy burned down. Doing some stargazing? No, I set my sights on lower things. Is that... Chief Tannen! Get away from that hubcap before I call your father! Okej, nej, men... Don't let me keep you from your business. You there! Don't even
Vilken särring. Jaha, ska vi... I told you not to touch those! Ja, men då gör vi så här. Nej, inte där. Looks older than... Ja. Så här gör vi. Så, lurar vi ut henne i köket. There's the whistle! Surely the water's boiling by now! Så, ut med dig, din gamle sak. Nu! Oj! Här, nu kollar vi tidningen. Kom igen, skynda. Juveniles collide with manure truck. Nice picture. Det får ni igenom filmerna. Nej men vad fan, ska vi bara leta hur mycket som helst eller? Brown Mansion destroyed. 1962. No, that's not where Doc's stranded. Nej. All right, Einstein brought me this shoe, and Miss Strickland lost the shoe on the day the speakeasy burned down. Ah? But when did the speakeasy burn down? The story. I at least need to know the year. Okej, vi får nu gå till kan vi gå till den här videoaffären? Jag vet inte. I can't leave now. Miss Strickland's my only hope of finding Doc. Egentligen hade jag behövt sjunka ner så här, men... Yeah, that's peculiar. The water still hasn't come to a boil. Jag har ingen idé här. Vi har den för att lura ut henne. Vi behöver ett årtal. Här är ingen ledtråd här alls. Kan vi gå ut i köket och kolla? Miss Strickland, about your tea. You forgot to turn on the... It's spelled with a U, you illiterate vandal! Okej, ingenting i köket då. Men hur i helskotta ska vi kunna få reda på det här då? Excuse me, Miss Strickland. Jag vet att jag ska lura bort henne nu i alla fall. So the video store building must have gone up the following... Det har vi frågat ett par gånger nu. Naturally! Yeah, I probably wrote... Ja. Any idea? Well... Ja, och då här. Nej, don't inga mer ledtrådar från henne. Och ja, TV:n. Fan, finns det inte någonting mer? Vi kan lura ut henne. Men vi kan inte... Vänta. Någonting i vår... Jag ska se om vi gör så här. Vi kan lura henne. I don't want to record them right now. Oh, vi kan spela in folk med dem. Fan, vad bra. Någonting jag kan visa det här fotot. Här. I don't think that picture is gonna do anything. More than confuse people, nej. Fan också. Och den här tror jag inte är någonting alls här, va? Så. I think I better save this for... Jaha, vi får väl lura ut henne igen så provar vi... Nej, vänta. Nej, jag hade ingenting i min inventory här då. Nej. Är det något sätt att... Okej, mittenmusknappen. Nu har jag lärt mig det. Ska jag bara komma ihåg det också. Vafan? Surely the water... Ja, bara gå med dig. Stick och bo in med dig. Kan vi göra någonting med denna nu? Nej. Tidningen, vad fan ska vi... bara hålla på så här till vi hittar den. Firm announces plans for Lone Pine Mall. Peabody Ranch to be rezoned. Nej. I don't even know where to start looking for clues in these stacks. Wish I could narrow it down to a year at least. Ja, men vad fan gör vi det då? Jag har ingen aning. Clint Eastwood plunges to death on runaway train. Va? Ja, det var också från en av filmerna. I don't even know where to start looking for clues in these stacks. Wish I could narrow it down to a year at least. Ja, okej. Vi har ingenting vi kan göra här just nu. Vill du inte ta något jäkla godis här? Jag har faktiskt ingen aning alls vad vi kan... That's what you... Ja. Jag har ingen aning alls vad vi kan göra för att vi kan inte gå ut heller. Jeez, they all look like they've got... What's Det har vi gjort också. Nej, men vad fan? Kan vi undersöka skon? Är det inget åtal eller... Ja. Ingenting. Och det är ingenting. Men fråga henne om they gave out trophies for... Och vi, han vill inte gå heller. I guess I'm... Search for clues. Ja. Alltså jag testar fan den här nu. Edna lost her shoe during the age of probably... Det är det jag försöker komma på ju. Fan.
Ja, you're looking for a date, you'll find it on a bit. Ja, men det är ju det jag försöker göra, men han vill ju inte gå ut ju. Kolla. Det, I guess I'm stuck here for a while. Min tanke var, nej men vänta, fan vad dum jag är. Vad dum jag är. Kikaren. Nu så. And if I take a look? Go ahead, dear. Det är det jag ville gå ut och leta efter ett datum. Är det jag eller han som gör någonting? 1932. Då är det 1931. Ja, men titta inte på honom. Där, ja. Rebuilt in February 1932. Mm? So the fire must have happened before then. Mm? But when? I need a date. Don't look at me. I'm far too old for you. I need a date. Haha, vad dåligt. 1930. Men nu kanske vi kan... Miss Strickland? Få någonting mer av henne här. I guess somewhere in these stacks there must be an... Naturally. Ja. Any idea what the... Well, obviously. Ja, men nähä. Okej, okay. Ingenting mer av henne. Men vi vet ett år nu i alla fall. Så att en gång lura ut henne. Det har tagit hur länge tid än jag trodde. There's the whistle! Ja. Ut med dig. Stick. Stick. Så, nu borde jag väl fan kunna hitta det här. Jäklar, det tog länge tid än jag trodde det här. Ground broken on sight of former speakeasy. Mm. Singer vanishes. Mm. Hill Valley Expo delights crowd. Mm-hmm. Soup kitchen exposed. Here we go. Speakeasy arsonist slain. Legal procedure gave way to old-fashioned vengeance last night when mm-hmm. a mob descended on the Hill Valley police station. The suspect in the speakeasy arson case, a drifter known as Carl Sagan, was pulled from his... Carl Sagan? It's Doc! Killed by a mob. What's the date? Va? June 14th, 1931. Jeez, I gotta rescue him. Vi har datum. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh. My newspapers! Spring. Sorry, Miss Strickland. Let no! me... Spring. You've gotten my history out of order. Oh, do you know how long it'll take to fix what you've done? Now, get out, get out, get out! Help! Police! I'm being attacked by hooligans! Det var en bild av henne på väggen där bakom. Jag tror att vi kommer att träffa henne igen. Gissar jag. Vad har du bara bytt kläder eller är vi redan där eller vad? Marty! Where have you been, son? And what are you doing in that getup? Didn't I tell you? I got the lead in the school play. We're doing... Grapes of Wrath? Right. Oh, Steinbeck. Who are you playing? Never mind. Yeah. You don't have to explain. I'm sure whatever it is you're up to, you know what you're doing, right? Skönt att jag ska svara. Hey, sometimes you gotta go out on a limb for the ones you love, right? No. Wish my dad had understood that. Mm-hmm. You won't stay away too long. You'll barely know I was gone. Mm-hmm. Återstår att se. Ready to go, Einstein? Mm? In med dig. Stick. Get in. Så, behöver jag knappa in nu eller? Ja. I've gotta turn on the time circuits first. Jaha, förlåt. Då gör time det då. Circuits. Mm. On. Flux yep. Capacitor. Fluxy. Så, nu då. Okay. If Doc's gonna get killed on June 14th, 1931, I'll just show up the day before and get him out. Så, varför inte en vecka innan eller en månad? Varför ska de alltid vara liksom dagen innan eller något sådant? Here we go. Swedak åker DeLorean-tidsmaskin. Nästan lika kul som att åka TARDIS. Nästan. Kör. Yep. Det känns så mäktigt. Det är jag som har gjort detta. Underbart. Oh fuck. Nej, bootleg oss. Oh.
svänga. Åh, så är polisen arga på. Ja. Fan också. Okej. Nej. Vad pågår? Någonting ändrades. Är det inte... Nej. Det är inte samma som i någon av filmerna, tror jag inte. Ändrades det nu eller någonting? Jag såg inte det. Nej, det var bara musiken som... Jaha, bara ut och gå. Varför ställa den ute vid vägen även om den är bakom en skylt? Fan, du kör ner på någon avfart någonstans. Jag vet inte vad som händer. Nu så. Einstein, where do you go now, boy? Men han borde ju veta var Doc Brown är någonstans. Tycker jag i alla fall att han borde veta. Jaha, vad, ska vi bara sitta och titta på när han utforskar området så här eller? Soup kitchen. Det var någonting om soup kitchen också, va? Oops, sorry. Ja, men... som sagt, det är som att titta på en film. Jag gör ingenting. Young man. Excuse me, young man. Who? Me? You're the only man in the street. And I'm looking for a man in the street reaction. Naturally, you know about the explosion that destroyed this illegal gin establishment. I read about it, yeah. Oh, det måste vara What's hon. Your opinion of Carl Sagan, the stranger who single-handedly did what the law has been unable to do for 10 long years, namely, rid Hill Valley of the scourge of liquor? You can mark me down as a supporter. The young man said, flashing a boyish yet virile grin. Hill Valley needs more upstanding youths like yourself. You have a message for the vicious gangsters who still roam these streets? No doubt plotting to corrupt our citizens with another den of booze, sin, and debauchery? Ask him where I can get the address. Ah, I see! Because you want to blast it to smithereens, just like Carl Sagan did. With public-spirited citizens like you around, the lawless element will be on the run in no time. Mr. May I get your name? Yeah, it's... Sonny Crockett och Harry Callahan, Michael Crockett. Nej, Sonny Crockett. Givetvis. Sonny Crockett. Miami Thank Vice. Thank you for sharing your candid opinions, Mr. Crockett. Edna Strickland, Hill Valley Herald. Mm, det förstod jag att det var hon. Har du inte fattat det än? Marty, I know. I met you back. I mean, I'm familiar with your work. You read my column? How sweet! I know it's just an etiquette column, but I believe it'll lead to bigger and better... Oh! Einstein, no! Down, boy! Is this wretched creature yours? He assaulted me once before! What's got into you? Aggressive dogs must be kept on leash at all times! It's the law! Look it up! Det var ju inte snäll längre. I gotta find Doc! Kanske inte snäll innan heller, men häftig. Så, här, äntligen. Det var dags att avsluta avsnittet här. While walking, hold down your right mouse to make... Jaha! Nej, men det gör jag ju nu. Jaja. Det är dags att avsluta i alla fall. Det blir ett långt avsnitt ändå, hade jag inte tänkt mig, men det blir så ibland. Vi ses imorgon igen 15.00 som vanligt, om jag inte kör en vlogg eller paus av någon annan anledning. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Gilla gärna upp klippet så blir det mer Back to the Future! Vi hörs. Tjena! Tack för att du tittade. Glöm inte bort. Gilla, prenumerera och dela. Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.